Välkommen till Financial Stockholm på Scandiclara Hotel, Hötorget. Ett samarbete mellan Aktiesparare Stockholm Vasa och Unga Aktiesparare Stockholm City. Vi inleder med vd har ordet. Välkommen Jonas Salomsson, vd Arkoma AB. Tack så mycket. Kan ni kortfattat beskriva Arkomas affärsidé? Arkoma är ett medicinskt-tekniskt bolag i röntgenbranschen. Vi utvecklar, tillverkar och säljer digitala röntgensystem på sjukhusmarknaden runt omkring i världen. Är bakgrund, team och styrelse? Arkoma grundades redan 1990. Gick igenom en merger med IMIX-gruppen 2010. Idag är det 3 bolag kvar i gruppen. Och styrelsen Arkoma AB är då moderbolag. Och styrelsen där är 4 personer. Starka ägarintressen. På de flesta vi har en oberoende ledamot i Yvonne Mortensson som sitter som vd på Cellavision idag. Och ledningsgruppen består av 5 personer med flera med lång erfarenhet från röntgenbranschen. Jag själv är nyast, kom in för 2 år sedan ungefär då, som vd för den här gruppen. Vad är anledningen till att ni vill genomföra en mission och vilka utmaningar och möjligheter ser du som det största framöver? Skälet till att vi genomför den här emissionen är flera. Vi ser det för det första som en värdefull kvalitetsstämpel på bolaget att vara noterade på börsen i förhandlingar med stora internationella bolag. Vi ser också det här som ett sätt att underlätta strategiska förvärv framgent. Och vi ger ju emissionen också för att få in kapital till bolaget som vi kommer att använda att återinvestera i ytterligare vässad och utökad produktportfölj. Också i marknadssatsningar på utvalda marknader, framförallt i Asien och i USA. För att då generera tillväxt på den tillväxt vi har idag. Gör ni vinst då? När räknar ni med? Första halvåret i år så såg vi effekten av våran turnaround. Vi ökade våran försäljning kraftigt jämfört med samma period föregående år. Och vi genererade också vinst för den här perioden. Hur ser konkurrensen ut och vad är det för konkurrenter ni har? Konkurrensen på röntgenmarknaden, även i premiumsegmentet, är hård. Den är olika från marknad till marknad delvis, men den är hård och det är flera stora multinationella bolag som vi konkurrerar med. Vi har ju också i våra kanaler OEM-avtal med stora multinationella bolag, så att vi finns inte bara som Arkoma utan vi finns även som OEM-produkter under andra varunamn. Men de stora konkurrenterna kan väl nämna Siemens, Samsung, Carestream. Olika starka på olika marknader. Mm. Vad ser ni som är största utmaning i dagsläget mot lönsam tillväxt? Största utmaningen är det är konkurrensen egentligen. Och det är även att genomföra en etablering på marknader där vårt varunamn kanske inte är riktigt lika känt som där i Europa. Men vi har väldigt goda förhoppningar. Vi har en installerad bas som sträcker sig över hela jorden och den installerade basen är över 2000 system, så att vi ser med tillförsikt fram emot den här satsningen som vi gör. Varför tycker du då jag ska investera i Arkoma? Därför att Arkoma enligt vår åsikt kommer att växa framgent. Vi kommer att vara lönsamma och öka vår lönsamhet. Och med detta så kommer värdet jämfört med det värdet som är då gäller vid den här introduktionen att öka. Det ser vi som det stora skälet till att du ska investera i Arkoma. Tack så jättemycket Jonas och lycka till. Teckningstiden till och med 9 oktober 2014. Tack så mycket.